Vet du vad som händer om du läser ett sms i 100 km i timmen? Vet du hur långt du kommer på 2 sekunder utan att ha kontroll på vägen? 55 meter. Prova att sätta en ögonbindel för ögonen och så går du 55 kliv. 12, 19, 33, 49. Lägg undan telefonen när du sätter dig i bilen. Eller be någon medpassagerare att ta hand om den. Du kan smsa när du kommit fram, tryggt och säkert.